Bjärran en BH på Grand Hotel och jakta på svenska på Filefjäll. Jag har klinat på klöfta och strippa i strin, vart i slagsmål på byggda och i koma på byn och tryna i grun. Check 7 min. Som kravla och kryp, att det nog ett klick lite genomtänkt nyp. Och håll docker fast, för nu är det käckligt vilt. Jag har sett pitten ta en pumpel och pumpen ta en pitt. Jag spelar i cellmu och vaknar på oss. Ett kärsta krangel och kompisar slåss. Och vinner att ta upp och taper av vinn. Det få förönt och sett varje spor. Resten får nöjse med tre spadtak jord och någon välvalt ord. Check 7 min.